Går hun der oppe, bollsvansen bak, tykker nok mest om morotens smak. När lilla puppe får hallonblad, blir han så glad, så glad. Lilla sessan gulligu spinner stjärnelammets sol. Lilla sessan gulligu spinner stjärnekorn. Vad syr du av garnet? En silverkjol som lyser klart. Vad ska du med kjolen till slottet på natten sol? Där lilla prinsen Lasse bor. På månebron till himmelen vi dansar hela natten igen.